Grattis till segern i dagens match. Tack så mycket. Hur känns det att få hålla nollan? Ja, det är ju alltid kul som målvakt när man inte släpper in något mål. Men det jag tycker nästan är skönast är att vi studsar tillbaka så pass mycket som vi gör efter Vimmerby-matchen när det kommer till vårt försvarsspel att spela enkelt. Och så. Det var natt och dag jämfört med Vimmerby. Ja, det kändes stabilt idag verkligen. Hur är det som målvakt i första perioden när du bara får ett skott på dig? Det blir väldigt mentalt istället för fysiskt, så det gäller att man får visualisera lite för att få en bra känsla och samtidigt inte göra det till en för stor grej att det inte händer något utan bara försöka hålla lugnet och sen när det väl kommer måste man vara skärpt igen. Ja, du är bra på att hålla fokus då med dem? Jag försöker vara bra på det i alla fall, jag jobbar med det. Men ja, det är bevisligen så riktigt bra idag. Ja. Fantastiskt kul att se matchen. Lycka till och kör hårt. Tack så mycket. Tack.